Ska Sverige införa mopedkörkort? Ja, säger Barnjournalens stora rikspanel med 800 ungdomar över hela landet. Men panelen säger nej till att höja åldersgränsen. Skolministern Birgit Rode gör sitt första skolbesök i Tyresö utanför Stockholm där Barnjournalens knatteredaktör Niklas Englund tar emot henne. I Niklas intervju med henne avslöjar hon att hon vill ha bort betygen på sikt. Julkalendern i tv med Björn Skifs är nu färdiginspelad. Barnjournalen visar ett smakprov. Ja, det ska vi göra. Välkomna till ett nytt program. Det allra första inslaget idag, det ska handla om mopedåkning. Det är nämligen så att i Danmark så ska man införa ett speciellt så kallat mopedkörkort för alla som kör moped. Om man bor i Sverige så frågar man sig, är det här kanske en idé för Sverige också? Och vi har här i Barnjournalen gjort så att vi har gått ut och frågat 800 ungdomar över hela landet vad de tycker om det här. Karsten Erik sammanfattar deras svar. 1700 mopedister skadades i fjol i trafiken. 73 dödades, många av de ungdomar. Många trafikexperter tycker att Sverige ska införa ett speciellt körkort för att få köra moped. Detta skulle kanske kunna minska olyckorna. Och detta förslag tycker Barnjournalens stora ungdomspanel är ett bra förslag. BJ-panelen säger ja till ett mopedkörkort. Tycker du man ska ha en mopedkörkort? Ja, jag tycker nog det kan vara motiverat. Varför det? Därför att det händer mycket olyckor med moped. Vad tycker du? Tycker du man ska ha mopedkörkort? Ja, visst tycker jag det. Det är bättre så de får bättre utbildning och sånt. Vissa kör upp sig hur som helst och sådär. Det är rätt meningslöst utan sånt körkort. Ja, jag håller med dem. Men det är klart det är många som är emot det. Så då får man ju förstå deras också att de tycker det är onödigt. Så. För det är ju så många som vill köra ändå. Det är 61% av BJ-panelens ungdomar som tycker att ett mopedkörkort ska införas. 36% säger nej. Det är onödigt med ett sådant körkort, menar de. Olyckorna minskar inte för det. Tycker du att man ska införa mopedkörkort? Nej, det tycker jag inte. Det behövs inte. Varför inte det? Nej, det är inte så höga hastigheter. Men däremot tycker jag att man ska vara 16 år för en moped. Så man ska vara 16 år för att köra moped. Åldern, ja. Idag ska man vara 15 år för att få köra moped. Många experter vill höja till 16 år. Detta diskuterar man för övrigt just i Danmark. Men BJ-panelen tycker att 15 år räcker. 67% vill behålla den åldersgränsen. 29% tycker man ska höja till 16 år. Och 4% tycker man ska sänka till 14 år. I Danmark så införs alltså ett mopedkörkort nästa år. Det har den danska riksdagen beslutat. Och i Sverige så kan det bli ett mopedkörkort nästa år. Den så kallade trafiksäkerhetsutredningen där riksdagsman Viggo Komstedt är ordförande diskuterar just den här saken att införa ett mopedkörkort. Och utredningens förslag kommer någon gång till våren. Men ungdomarna i Sverige i BJ-panelen säger klart ifrån inför mopedkörkort. Ja, det tycker BJ-panelen och nästa vår 1979 så har riksdagen chans att tycka till och då får vi se hur det blir om vi får mopedkörkort i Sverige eller inte i framtiden. För en månad sen så fick ju Sverige en ny skolminister Birgit Rode som du vet och den allra första som gjorde en intervju med honom det var faktiskt Barnjournalens knatteredaktör i Stockholmsområdet Niklas Englund. Om du såg den intervjun så minns du kanske att den slutade med att Niklas inbjöd skolministern att göra det allra första skolbesöket på hans egen skola Fornhultsskolan i Tyresö utanför Stockholm. Och häromdagen så kom hon dit också. Välkommen till oss. Tack ska du ha, det var skojigt. Tack. Blir du lite senare då? Ja, just det. Jag var tvungen att ordna några grejer som inte kunde vänta. Men vi ringde och sa att vi skulle vara lite sena. Ja, just det. Hej på dig, Niklas. Hej. Jag kommer också från departementet. Ja, just det. Ska jag hjälpa mig? Och... Ja. Jag tänkte att jag är från Aftonbladet. Skulle bara ta en bild inne på skolgården med Niklas och dig. Ja. Så får vi åka sen. Fint. Det här Barnjournalen det här. Tack. Prata med varandra. Vad ska vi prata om då? Vad ska vi göra nu? Ja, jag ska fråga dig lite. Och vad är din inställning till skateboard om man ska ha det på skolgården? Tycker du att det ska vara tillåtet? Ja, det beror väl mycket på hur skolgården ser ut. Jag har inte hunnit titta på den så nära än.
Skateboard är väl bra och trevligt. Man får ju se till att det inte är några risker vare sig för de som åker skateboard eller för andra. Nej, jag förstår. Men till exempel på den här skolgården här som är ganska plan. Tycker du att det ska finnas det här? Ja, det vet jag inte. Jag har inte hunnit titta på den nog. Nej. Och det är ju dessutom kommuner och skolstyrelsen som får ta ställning till det. Ja. Vad är din inställning till betyg? Tycker du att de ska vara kvar eller ska de försvinna? Ja, det är ju kommunens skolstyrelse som tar ställning till på låg- och mellanstadiet. Har ni betyg här på låg- och mellanstadiet? Nej, inte ännu i alla fall. Jag går i 4. Jaha. Sen är det frågan om vi ett tag framåt får ha dem kvar kanske på högstadiet för att man ska ha det för urval till gymnasiet. Ja. Men jag tycker man ska göra försök med betygsfri intagning. Sen får vi se om det lyckas. Då kan man ta bort det helt kanske. Ja. Och sen får man väl se på gymnasiet också om man kan hitta andra sätt för uttagning till högskolan. Ja, bort med betygen på sikt i grundskolan. Det är alltså vad vår nya skolminister tycker om de här sakerna. Intervjuad av vår mycket flitiga knattredaktör Niklas Englund. Ska vi ta lite utrikesvärlden i veckan? Nu på söndag var det meningen att det skulle bli fred i Mellanöstern, i varje fall mellan Israel och Egypten. Som du vet så har det kärvat i de här förhandlingarna, de här fredssamtalen, mer och mer. De sista dagarna, de sista veckorna också för den delen. Nu är det många som är rädda för att kanske till och med kan bli krig där nere igen. Jag ska fråga dig, Andres, tror du att det är risk för att kriget kan blossa upp igen? Eller finns det en chans att det nu äntligen till slut kan bli ett fredsavtal? Det sista du sa, det tror jag nog ändå på, hoppas också väldigt starkt på. Därför att det största hindret mot fred, det har man ändå tagit sig över. Det var när president Sadat for till Israel för ett år sedan och träffade den israeliska ledaren Begin här i Jerusalem. Sen dess har ju både Begin och Sadat satsat så mycket på ett fredsavtal. Och de ska ju få fredspriset om 3 veckor ungefär. Så det skulle vara väldigt misslyckande både för Begin och Sadat och deras folk och för de flesta folk i världen om det nu istället blev krig igen i Mellanöstern. Men ni ser här att Begin ser bekymrad ut. De här bilderna togs igår när han talade om att de egyptiska ledarna har ställt nya krav som Begin här inte vill gå med på. Men det är egentligen rätt naturligt att den israeliska ledaren och de egyptiska ledarna har svårt att komma överens. Det är rätt naturligt att Sadat och hans närmaste man, här vicepresidenten, precis som de israeliska ledarna, försöker få den andra sidan att gå med på så mycket som möjligt innan man sen kommer överens och skriver under ett fredsavtal. Det är därför han här säger att Egypten vill ha Gazaområdet också. Alltså det område som löd under Egypten fram till förra kriget. Sådana här krav, de är ett led i nervkriget också. Man ser hur långt man kan gå och det bara hoppas att man inte går för långt så att det inte finns någon återvändo. Så att det fortfarande kan bli fred. Här ska Sadats närmaste man flyga till USA för att fortsätta förhandla idag och imorgon. Och innan han for så sa Sadat: fredsförhandlingarna om Mellanöstern har kommit in i en svår kris, men vi ska göra allt för att ta oss ur krisen om det är möjligt. Man sa också att man har klarat av 9/10 av vägen. Man har bara den svåraste 10:e kvar. Men det som ändå talar för fred, åtminstone mellan Israel och Egypten, det är att båda folken fortfarande verkligen behöver fred för att kunna utvecklas vidare i lugn och ro. Och det är därför jag då tror på ett fredsavtal, även om det ser svårt ut idag. Tack, Anders Kung. Så ska vi tala lite sport. Dagens sportinslag ska handla om ishockey, och det är ju en väldigt typisk pojksport. Men vi ska göra så här i Barnjournalen idag att vi vänder på de här begreppen lite grann. Det är nämligen så att det finns en enda flicka i Sverige som spelar ishockey i ett pojklag. Och det är inte bara ovanligt, utan det är första gången i idrottshistorien som det inträffar. Den här flickan heter Karina Andersson. Hon är 11 år gammal och spelar för Åstorp i Skåne. Det är träningskväll i Åstorps ishall. Ett av de många pojklagen i Åstorps ishockeyklubb är i elden. Inget konstigt med det här, tycker ni kanske. Jo, den här 11-årige målvakten är faktiskt unik. Och ni förstår varför när vi nu ber om en presentation. Karina Andersson. Varför, Karina, börjar man spela ishockey när man är flicka? Mycket tuffare och roligare än flickleka tillgång.
Sysslar du med någon annan idrott också? Nej, jag slutade på handbollen. Sen så spelade jag lite klarinett. Slutade på orkestern. Satsade på ishockey. Så du slutar spela klarinett och börjar spela ishockey istället? Är det inte jobbigt att vara målvakt? Du har mycket tunga grejer på dig. Är det inte tungt? Nej, de vänjer sig vid det. Hur mycket tränar du? 2 gånger i veckan. Carina Andersson är den första flicka i Sverige som fått vakta målet i ett pojklag. Hon innehar målvaktsposten därför att hon är bra. Hon anses som ett stort ämne. I en provmatch höll hon nollan, tog dessutom en straff. Och nyligen var det dags för första seriematchen. Det blev 2-2 mot ett lag från Malmö och Carina gjorde en ny stark insats. Vad säger då lagkamraterna, grabbarna i laget, om sin målvakt? Hon är bra. Jag har inget emot det. Du är själv målvakt. Är hon lika bra som du är? Ja, det tycker jag. Carina började intressera sig för ishockey på allvar för 2 år sedan. Då fick klarinettspelandet ge vika för hockey. Och det har hennes största supporter, mamma Marianne, inte haft något emot. Det är roligt. Jag gläder mig åt henne att hon liksom får lov att hålla på med det här. Det har varit hennes dröm i flera år att börja spela seriespel. Så jag tycker det är hemskt roligt. Hon spelade klarinett, sa hon innan. Det har hon lämnat nu för ishockeyn. Är det någonting som mamma också gillar? Det gör jag väl inte innerst inne. Jag ville väl att hon skulle satsa på just musiken, men att hon får välja. För det är bättre hon sysslar med det hon tycker är roligt. Carina, 11 år. En tuff tjej i en tuff sport. Vad siktar hon då på inom ishockeyn? Jag vill komma upp i A-laget och bli som A-lagsmålvakten Roland. Ja, det satsar Carina på. Carina som tycker det är mycket, mycket roligare att spela ishockey än att spela klarinett. Reporter i det här inslaget var Per Gustafsson. Hur mycket ska egentligen kläder till barn och ungdom kosta? Det är en fråga som inte alls är lätt att besvara, men vi ska ändå ge ett svar här i Barnjournalen idag. Det är nämligen så att experter, förståsigpåare alltså, som jobbar på Sparbanksföreningen i Stockholm har räknat ut kostnaderna för barn. Det är den så kallade budgetrådgivningen på Sparbanksföreningen som räknat ut kostnaderna per år för kläder till barn i olika åldersgrupper. Och med budgetrådgivning menas att man lämnar ett förslag till hur mamma och pappas löner ska användas. Si och så mycket pengar till mat, till en bil kanske, till hyra och så till barnens kläder. Ett barn upp till 7-årsåldern kostar 940 kronor per år när det gäller inköp av nya kläder enligt den här undersökningen. I den här åldersgruppen är det ju oftast mamma eller pappa som bestämmer vad som ska köpas. Nästa åldersgrupp, 7 till och med 12 år, blir det dyrare naturligtvis. 1150 kronor per år. Och oftast är det ju så att de här barnen gärna vill vara med och bestämma vad som ska köpas. Det här gäller bara de kläder som man använder till vardags. Finkläder och sportkläder är inte medräknade. Och kommer man upp i tonåringen, ja då stiger klädkontot ytterligare. 1260 kronor per år kostar kläderna för en 13, 14 och 15-åring. Allt enligt den här undersökningen i Sparbanksföreningen. Barnjournalens knatteredaktion tycker dock att för en tonåring räcker inte de här pengarna. Knatteredaktionen anser att kläder för ungefär 2000 kronor per år till en tonåring kan vara riktigt. Och vi på Barnjournalen, vi har också pratat med flera klädesaffärer där man säger att de också inte tror att pengarna räcker under ett helt år. Om man nu inte köper på rea förstås. Men som sagt, det är experter som räknat ut de här beloppen. Och belopp, det är detsamma som summa, alltså hur mycket pengar det kostar, reporter var Karsten Eriks. Nu några telegram. Riksdagen ska nu diskutera riskerna med att åka skateboard. Det är riksdagsman Leif Zetterberg som vill ha svar från jordbruksminister Erik Enlund vad regeringen gör för att öka säkerheten vid rullbrädesåkande. I höst har skolan i Sverige fått en ny så kallad skolförordning. Det är olika regler som säger hur det ska gå till i skolan på olika områden. En nyhet i skolförordningen är att alla klasser på grundskolan och gymnasiet ska ha ett klassråd. Klassrådet ska bestå av samtliga elever i klassen och deras klassföreståndare. Meningen med att ha ett klassråd är att eleverna ska få lära sig att ha ansvar för olika saker i skolan och få medinflytande, det vill säga vara med och bestämma.
En annan ny viktig sak i skolförordningen det är att olika klasser i en årskurs ska kunna läsa vissa ämnen tillsammans. Klasserna ska sammanföras till så kallade arbetsenheter. Inte bara klasser ska kunna läsa och jobba tillsammans utan också olika årskurser på samma skola. Vi har i tidigare journaler i år berättat en hel del om skolmat och idag så kan vi berätta att på Forsdalaskolan i Lycksele i Västerbotten har man ett speciellt system för att göra det trivsamt för eleverna under skolmaten. Varje klass på den här skolan har sin egen matsal. På den här bilden serverar bordsvärden Thomas Bäckström sina klasskamrater i 2E. Så ett sporttelegram. Vi ska berätta om 9-årig Magnus Jonsson från Stenstorp utanför Falköping. Magnus tycker om att brottas och tävlade tidigare för Falköping. Men eftersom resorna dit blev för långa så vill han börja brottas för Skövde istället. Men det tyckte inte ledarna i Falköping utan de sa nej när Magnus ville byta klubb. Man får nämligen bara byta klubb om man gör det före den 31 mars. Och ledarna i Falköping tycker att de här reglerna ska gälla också för en 9-åring. Det här är en av världens mest ovanliga ormar, en vattenkobra. Det är Thomas Madsen från Lund som har filmat vattenkobran och det är första gången som den här ormen blir filmad. Så titta nu ordentligt. Den här ormen finns i Tanganyikasjön i Afrika och den lever större delen av dygnet i vatten men kommer upp på land lite då och då för att solbada på stora stenar. Den här vattenkobran kan bli 2,6 meter lång men normallängden är 1,7 meter. Den lägger ägg på land i månadsskiftet augusti-september och i slutet av november så kläcks äggen och kobraungarna är då ungefär 35 centimeter långa. Ja, jag tror inte att jag skulle möta en sån här kobra. Jag tyckte den såg ganska rusk ut. Däremot skulle jag väldigt gärna vilja träffa det här födelsedagsbarnet som fyller år på lördag. Ja, Musse Pig är det som du ser och 50 år fyller han. Här kommer han i Los Angeles och där vet du att Hollywood ligger, filmstaden där det finns såna här tecknarateljéer där Musse Pig och Jan Långben och Kalanka och alla de här figurerna, populära seriefigurerna ritas. Här är han på väg med tåg för att så småningom komma till Washington och Vita huset och bli gratulerad av självaste presidenten. Sen är det meningen att han ska avsluta firandet i New York där han gjorde sin allra första film för precis 50 år sedan. Grattis Musse Pig, säger vi. Musse Pig som alltså fyller 50 år på lördag. Vi får en massa brev hit till Barnjournalen. Det är väldigt trevligt. Det enda som är tråkigt är att vi inte tyvärr hinner läsa upp så många brev. Vi ska göra det idag i alla fall. Här kommer ett brev ifrån Camilla som bor i Timmele. Jag ska erkänna att jag har ingen aning om var Timmele låg. Men det vet alla som bor i Västergötland. För vi tog reda på det. Det ligger utanför Ulricehamn i Västergötland. Och Camilla skriver så här. Hej, jag är en tjej på 12 år. Förra gången så berättade du om Staffan och Bengt som skulle ha ett julprogram på julafton. Nu undrar jag vem som ska ha hand om julkalendern. Jo, Camilla, den här killen. Vi lever av så sant. Och pengar kan vara en sedel men också en gyllene slant. Och i banken i årets kalender finns bara en enda slant. Björn Skifs sjunger om pengar i årets julkalender och om pengar ska det handla nästa vecka i nästa veckas barnjournal. För då ska vi gå ut och fråga våra 800 ungdomar, de som kallas för B-panelen, vad de tycker om det här med fickpengar. Så titta på oss nästa torsdag. Ha det så fint. Hej så länge.